Jag tvättar klart, men Ragge är inte klar än. Och han lyckades blockera tvättenheten. Så nu får han byta tvättstation till en annan. Och tvätta klart. Här är min pulka i alla fall. Han är ren och fin idag. Eller så ren som man kan bli i alla fall. Jag kan i alla fall se något i lyxorna nu i alla fall. Sina Pontus kommer hit också. Ska du tvätta eller ska du bara putsa? Nej, jag ska sätta på vingen. Ska du sätta på vingen igen? Ja. För tredje gången typ. Ja. Tjena fan. Tjena. Visste inte att du skulle komma hit också. Nej, det visste inte jag heller. Nej. Jag såg alla meddelanden. Kick. Välkommen. Så vi är klara med bilarna. De är färdigtvättade i hela köret. Så nu hade vi tänkt att pynta bilarna lite. Så ska vi käka lite. Och sen drar vi till cruisingen. Ja, då ska vi börja julpynta lite här då. Jag har med mig en jävla massa bumpar då. Fan vad nice. Jag ska slänga upp min tomte. Får vi om det här? Jävla säkert. Men han vill slå det. Det är bara strajpa fast den. Eller hur? Jag tänkte så. Dra fast den i fötterna bara. Är det här säker montering? Det här är så jävla säkert som det blir. Ja, nu när man cruisar över guppen på Sveavägen så bara... Bäst jag sett. Så jävla skön tomte alltså. Bäst jag sett. Nu ska vi få med lite glitter. Jag tänkte om man gör så här. Man lägger den här och så bara sular man lite så här. Så kan man fram och tillbaka. Fy fan vad det blir fint alltså. Ligger den bra där? Det ligger jättebra. Ja, jävligt blir. Att vi har Knippexen med. Sponsrad.se. Så har vi lite lightning också måste man ju ha. Kan man inte klara sig utan. Oj, nu blir det kraftigt redan. Jag tänkte så om vi satte den här bakom. Nu måste jag ha bumpat. Lättast kanske är bara dra en runt så här. Bara en jävla massa varv. Ska vi dra ner på backspegeln också? Nej. Det här är det bästa jag sett idag tror jag. Det kanske blir lite knepigt att öppna dörren, men det löser vi då. Jag tror det blir det faktiskt. Det skiter i det. Fegt. Ingen kommer ihåg en fegis. Därför man aldrig blir ihågkommen. Jag tror inte det där blir så jävla nice. En liten kula där.
var ett nytt utrustningspaket på vågen, tycker jag. Julgraskuller. Nya batterier är så jävla gött. Det blir brinna av sig. Vattniga batterier. Nu. Jävlar, funkar bara bra där. Ja. Godkänt. Fy fan. Jag är klar i alla fall. Det är inte jag. Inte? Nej. Vad har du kvar då? Jag försöker få lite mer. Nu är vi fan redo för Christmas Ströging. Eller se cruisingen. Och så ska vi dra och käka lite på middag. Fan vad fint det blev alltså. Fan, min tomte lutar sig lite bakåt. Det är gran som måste jävla full med snö. Din, ja. Fan, det kommer typ flyga. Fan, som syns. Det syns ingenting genom... Det speglar för mycket på glaset. Vad tycker du? De tar kort på våra bilar där ute. Sätta bloggen. Idag ska vi cruisa. Över till Daniel. Så nu är vi på väg in mot stan då, då. Vi ska åka in till vad heter Kaknäs Tornefus. Det är en liten mit där innan själva cruisingen börjar. Så nu drar vi på roadtrip. Här nu. Klockan är 6:20. Det var lite dåligt planerat kanske, för det är helt tomt. Men vi fick de bästa platserna i alla fall. Där är infarten och här står vi. Jag tror inte ens arrangörerna har så här bra platser. Ja.
så jävla roligt som vi hade tänkt att det skulle vara på cruisingen. Det hände inte så jävla mycket. Det var inte så mycket bilar faktiskt. Och kamerabatteriet håller snart på att ta slut. Så jag tycker vi avslutar vloggen här. Så ses vi imorgon. Och jag ber om ursäkt för att gårdagens vlogg var så jävla sen. Men det knasade så mycket med datorn. Den ville verkligen inte rendera. Men vi ses igen imorgon som vanligt.